kilometer. Vi har 9 stycken ekipage samlade bakom startbilen. Och de har nu cirka 100 meter kvar till start. Där bilen släppt fältet, de är iväg, snabb ut nummer 3 Outsider som pressas av 4 Yankee Flair. 4 Yankee Flair till ledningen följd av 3 Outsider. Längre utifrån 7 Harpos Hitsville som kommer fram som 3a. Med som 4:e häst 6 Rock Me. Så backas nummer 7 Harpos Hitsville ner i 3:e invändigt framåt. Först i andra spår en bit ner då 6 Rock Me. Men det är klar ledning när vi närmar oss 500-ringen. Nummer 4, Yankee Flair. Medina Hosom här kommer och passerar 500 meter på 1.09. Tuff öppning på 4, Yankee Flair där framme. Har nu varvet kvar. Har flera längder till 3, Outsider. Favoriten som följer som 2, andrans favoriten 6, Rock Me. Först i andra spår en bit ner. Vi har sedan på innerspår 7, Harpos Hitsville. Med som 2 i andra spår 5, Eschafor. Där bakom i 3:e utvändigt i kön 8, Lord Foto har invändigt om sig nummer 9, Borja Baron, lucka sedan till nummer 2, Caddy Express och allra sist 1, Barbaretto. Strax passering 1000 meter med 4, Yankee Flair-ledningen så varvar vi på 11,5. Då närmar sig nummer 6, Rock Me bakifrån, kommer fram som 2 nu upp i rygg på ledande 4, Yankee Flair. Fram på utsidan då nummer 6, Rock Me. Då provar 8 Lord Foto från kön. Tar sig snabbt fram via 3:e spår. Strax framme som 3:a samtidigt som 6 Rock Me tar över från 4 Yankee Flair. 6 Rock Me leder vid upploppets början. Jagad av 8 Lord Foto. Där bakom också 5 Eschafor som är 3:a. Men det är 6 Rock Me som leder. De har mindre än 200 meter kvar. 8 Lord Foto kommer långt ut i banan och försöker att ta upp jakten. Det är 100 meter kvar för Rock Me nummer 6 som har klart grepp om tillställningen. Josefin Ivehag vinner med Rock Me. Preliminärt resultat, lopp 10, Brisi Montero utan serie, omgång 5, Grillnattas Montésprint. Preliminär segrare, nummer 6, Rock Me och Josefin Ivehag. Före 8, Lord Foto, Sofie Aronsson och 7, Harpos Hitsville, Klara Jonasson. Preliminär ordningsföljd, 6, 8, 7. Rock Me är uppfödd av A6 sjukgymnastik HB Jönköping, ägd av Team Rock Me Easy, tränad av Mimmi Elfstrand och riden av Josefin Ivehag. Som vi hälsar tillsammans med hela kretsen kring Rock Me hjärtligt välkomna fram till prisutdelningen i vinnarcirkeln. Prisutdelare från Brisö är Micke Fagerberg. Varsågoda. Ja, en av de absolut bästa montéhästarna i Sverige och säkerligen ryttarinnorna också har vunnit Grillnattas montésprint. Här har vi ett helt gäng mägare. Ni ska få ett fint kuvert. Vem är talesman här nu då för teamet? Är det du som heter? Morgan Johansson. Vad säger Morgan om den här insatsen? Ja, fantastiskt.
Vilken otrolig upplevelse ni får vara med om och kring den här Rock med, va? 24 segrar. Ja, det är tufft. Ja. Och tjejerna som sköter om och rider och allt sånt här då? För nu har han nästan uteslutande startat Monté. Ja, sen tid tillbaka så blir det bara Monté. Och det gör de ju så himla bra. Ja. Ska vi försöka se om vi kan ta några ord, tror du, med hon som sitter på ryggen där. Så ska vi se vad hon har att säga. Jag tror inte Josefin vill stiga av. Det är två glada tjejer här i alla fall. Mimmi går bredvid och Jossan sitter på ryggen. Stort grattis! Tack så mycket! Vad säger du om Rock Me? Ja, han är helt underbar. Han gör det den tyngsta vägen och är överlägsen. Ja, det var han. Och jag sa det, en av Sveriges bästa montéhästar och en av de bästa ryttarinnorna sitter på. Ja, hästen är i alla fall bäst. Vad säger Mimmi då? Nej, men de är grymt ekipage. De är väldigt, väldigt bra. Och han är ruggig monté just. Ja, det är bara det han funkar i nu på äldre dagar. Så, men han gör det väldigt, väldigt bra det. Stort, stort grattis. Nu får ni ta emot publikens och ägarnas jubel. Tack, tack. Du är nästan i vågen härifrån dina kiken, tror jag. Said, fire it up, let's go get this thing started.